Vi ska alltså uppleva något av livet självt. Vi ska uppleva den tiden då jag var pojk och då jag redan då syntes bort i Stövra hos Beata i Törkås och Johannes i Backorn och alla de andra. Johannes, ja. Kan man tänka sig, han var född år 1825. Han var född på Karl XIV Johans tid. Han blir den äldsta människa i tiden som jag överhuvudtaget sett och hört på denna jorden. Oj, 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 jag minns honom med hans Napoleon-klippta hår, hans höga, stärkta snibbkrage, en sån där som kallades för fadermördare, och så hans smällpiskerock. Alla dessa gamla människor, de levde på ett annat sätt än vi gör idag. De bodde på ett annat sätt och de talade på ett annat sätt. Det har blivit liksom min stora livsuppgift att hålla dem kvar i minnet såsom varande levande vittnesbörd från dina och mina fäders tid. Alltså, redan när jag var liten pojk så väcktes mitt intresse för hithörande ting. Tänker att en gång ha suttit i mors knä och hört mor berätta om fjäten efter tomtegubben som morfar hade sett. Och märk väl, det var inte något nog med i hennes berättelse, eller något sa det, eller trodde det. Nej, det var hela den absoluta sanningen. Är det underligt att jag blev romantiker, blev världsfrånvänd, när jag redan som liten levde i en sån drömvärld? Jag förstod alltså redan som liten pojk att mångt och mycket av detta åldriga levnadssätt och allt sådant, det skulle med de gamla gå i graven. Och aldrig har jag väl tänkt ut en sak som visar sig stämma så in i minsta detalj. Ty det är just vad min generation har fått bevittna. Men vi har ju också fått vara med om en annan sak i vår tid. Teknikens landvinningar har ibland varit så stora att vi knappast hunnit med inför allt det ofattbara som skett omkring oss. Vem skulle till exempel kunna tro i mina barnår att man en dag skulle kunna sitta med en tråd, stump i näven och prata och sen ta med sig samtalet hem? Men det är ju just vad vi kan göra idag. Detta teknikens underverk, det har utnyttjats och används av de lärde. Och redan 1946 så kunde landsmålsarkivet i Uppsala, de kunde utrusta en bil som då var världens första och enda inspelningsbil på dialektforskningens område. Och året efter, alltså 1947, då kunde jag göra de första inspelningarna i våra bygder just med hjälp av den här bilen. Förstår ni, god vänner, värdet av dessa inspelningar, idag bortåt 40 år gamla? Att spela upp dessa idag, det är ju ungefär som att öppna en konserveringsburk. Innehållet är ofördärvat, oförändrat, det är ursprungligt, det är äkta. Nu vill jag säga en sak också. Det här inte gällt att spela in en dialekt, ett språk. Jag har sagt det tidigare någon gång att här har talats 450 dialekter i forna tider i vårt landskap. Västergötland är som bekant ett stort landskap. Det är faktiskt det folkrikaste. Och det har naturligtvis varit ett jättearbete att utföra det här. Ja, jag kan säga så här att endast min kära hustru vet vilket arbete det har varit. Men i detta nu så finns i samlingarna i Uppsala ytterligt noggrant bevarade grammofonskivor och band. Det finns så pass många att vi kan sitta från och med den här stunden och så i 2 månaders tid. 2 månader fram igenom, om vi ska kunna lyssna igenom alla dessa inspelningar. Och de flesta av mina sagesmän, de finns inte mer. Men deras berättarkonst är på detta sätt bevarad. Så att, säger de lärde, om 1000 år
ska man kunna höra prov på hur fäderna talade. Finns det människor kvar i en oanad framtid, i atomåldern, då ska de alltså kunna höra Anders Peter Augustav och till dig Krusgården, hon som alltid skickar tillbaka 10 kronor på pension för hon inte leva öppen. När jag alltså nu i vår serie kommer att ösa ur detta väldiga arkiv, så ska ni veta att det blir inte fråga om några mer eller mindre dumma påhittade historier som jag kommer med. Ni vet vad jag tycker om sådana. Sådana där som det finns faktiskt folk som kan flabba sig fördärvad åt när de hör. Jag begriper mig inte på det där. Nej, nej, nej. Det är frågan om någonting helt annat som jag ska bjuda på. Jag ska bjuda på livet självt och tillvaron. Det är frågan om din farfars far och min mormors mor. Det är ni. Det är frågan om det pulserande, levande livet. Det är inget skrivbordsarbete som jag bjuder på. Jag tänkte att vi nu idag ska lyssna till 2 inspelningar allra först. En är från södra delen av vårt landskap och en är ifrån den norra. Då kan ni först och främst lägga märke till hur stor skillnad vi finner mellan de båda. Det är ju Sveriges folkrikaste landskap, det här vårt Västergötland. Och då är det väl inte konstigt att här har uppstått så många skilda varianter av vårt språk. Nu ska ni uppmärksamt lyssna, så får ni själva höra hur många gamla ord och språkljud och sånt som rent spontant dyker upp hos sagesmännen. Det är de där som vi som språkbevarare, dialektforskare har letat efter, där orden kommer i sitt naturliga sammanhang. Man kan alltså följa ett enda ord ifrån södra Västergötland och ända upp till Värmlands och Närkegränsen, hur ordet uttalas, hur det ändrar liksom karaktär och betydelse. Det är språkmannens uppgift idag. Nu ska ni alltså lägga märke till detta. Nu börjar vi. Nu tar vi den första. Jag behöver ju inte nämna att den kommer ifrån södra delen utav vårt landskap. Varsågoda. Har ni varit med och skott en oxe? Nej. Jag skodde inte in några oxar förr i halvdags jord på vintern. Jo, skogarna till det andra. Ja, då finns nog i kalla oxen sen låg. En grannvisa hur? Det gick att hålla upp foten. Gjorde det? En oxafot, det gick att hålla upp. Var den så snäll? Ja. Det gick att hålla upp. Som en häst? Ja, för aldrig. Men det var trevligt. Ja. Men det var en bort i karm. En smed. Han var duktig till sko också. Ja. Jag var där flera gånger med oxa och fick skott. Och han slog alltid i kold om en grannvisa hör. Ja, det handlade talat om. Ja. Ja, och sen bondesporterna fast. Det är en rejastake som lås upp på ett par kyrka. Och sen skodden. Ja. Han fått det av hjärtat. En gång var jag borta och då hade den ställt till. Ja, så det skulle komma 10 också om dagen han skulle sko. Det var en många. Och då, jag hade gått där för innan så han kände till mig. Och jag fick stå vid bakfötterna och hjälpa till att snurra i koll 10 också. Men det var inte makligt. Jag blev så svitten rann om. Men med det samma att oxen skulle snurras i skål så fick det vara en bastante kar till att hålla i huvudet. För eller har den gått upp igen. Det var att hålla ner det så inte han fick upp huvudet ifrån backen. Så åt den inte och rejsa på sig. Så där var det också, där var det så med Jölja sen där var det komna i kål och han hade bonnet fötter alltså. Men det påstod inte länge för smeden, för han var en riktig mästare till sko också. Det gjorde han så. Ja, men... Men
Det gick åt många skor till var också, 8 skor till var också. Han tog varenda klöv skoddes på, det innan klöven och utan klöven på foten. Ja. De hade inga hästar här då? Nej, det var någon inka ut och där största bönderna som hade en enda häst. En liten springhäst? Ja. Mm-hmm. Som skulle springa på vägar. Ut på vägen och där skulle ut. Ja, åka förstås på den tiden. Mm. Mm. De får ett kyrka. Ja, ja. Ja. Och så andra skjutsar på lång väg. Jamen. Det var en som heter Per i Skatra. Han hade en mär. Som jag minns. Och hade jämt. Och det var bara till vägkörning? Ja, han gjorde vad var hon. Han var ärga och harva. Ja, som ni hörde så var det 3 sagesmän som jag hade där vid min sida. Det var far och son och så var det en granne. Och de talade ju mycket åldrigt. Ni la märke till många gamla ord och språkljud. Under samtalets gång så fick jag höra ett helt förråd utav dessa gamla ord. Ni hörde hur han sa svett, han var så svett. De sa under samtalets gång till exempel svärfar och svärmor. De sa till exempel också såna här ord som de hade bakat, wit, vetebröd. Det är rent anglikanska förbindelse. Han säger förresten någon inka gång, någon enda gång. Men det allra sista han sa, det är faktiskt det intressantaste. Det är nästan ett av de märkligaste ord som vi har spelat in och kommit åt under inspelningarna. Den gamle farbror säger att de använde hästen till att harva och till ärja. Ja, nu skulle jag lik skollärare vilja ge er en fråga och ni fick räcka upp handen och tala om för mig hur många som känner igen det ordet, hur många som har hört det. Kanske är det ett, som jag sa, utav de allra ålderdomligaste. De lärde vill göra gällande att det här ordet går tillbaka till äring. Och kanske rent utav är så långt borta i tiden som man kan skönja någonting utav de indoeuropeiska ordförråden. Ärja, det var dagens potatekrok. En plog, den lägger ju upp en får liksom. Men ärjekroken, den la upp 2, den la upp åt vardera sidan. Då ärja en jorda. Ja, och därmed ska vi nu lyssna på den andra. Men hörni, god vänner, nu måste jag be er om förlåtelse lite grann. Jag har gjort en sak här vid inspelningarna som inte var tillåtet. Men om man gör en sak med god mening och moment så får ändamålet helga medlen. Här ska ni få höra hur jag gjorde för att komma åt den här inspelningen. Jag hade träffat den här mannen tidigare. Jag hörde han hade ett underbart västgötamål. Och jag frågade honom lite försiktigt om jag fick komma till honom och prata med honom och ha en sån här apparat med mig så vi kunde bevara vad han hade att säga. Och det fick jag, visst fick jag det. Och så kommer jag dit och det här var i början av inspelningen jag gjorde så jag var väl inte riktigt införstådd och införsatt i psykologin. Tyvärr hade jag slips på mig. Ni kan inte ana vad det har betytt, hur man kommit klädd när man kommer ut i böjda. Man måste vara en av de gamla. Man måste möta dem på deras egen mark. Det finns ingen radioapparat, sådana här grejer som jag har omkring mig här där jag sitter. Eller tv-apparat, de får vara hur dyra de vill. Så är de ändå inte så känsliga som ett människohjärta. Där om någonsin måste våglängden vara rätt inställd. Och det är den inte. Om jag som utfrågare har kommit då fint klädd med slips och sånt här. Nej. Jag lärde mig att man ska komma vid blåställ. Man ska vara en av de gamla. Då kan man komma åt liksom den västgötska kulturen inifrån. När jag kommer dit alltså med inspelarbilen så ser jag strax att det här var inte bra. Jag hade slips
Och farbrorn han hade tagit på sig sitt stivaste kravatyg. Han kunde knappt röra på huvudet. Och jag tänkte att det här blir ingenting. Vi får tacka Åka. Jag började lite försiktigt och frågade om han var född på gården. Ja, jag är född här. Så den fädern det går. Ja, mina förfäder har bott här så långt jag vet tillbaka. Ja, det var ju ingenting att spela in. Det behövde inte världens enda inspelningsbil åka hit ner, komma ifrån Uppsala för att spela in. Sånt här kan man spela in i Uppsala. Nej, men då fick jag en snilleblixt. Och nu säger jag så här, förlåt mig goda vänner. Så här sa jag. Hör nu, det är så här att när jag var här sist så talade vi om en gammal gumma som bodde uppe i skogen. Ja, det gjorde vi. Nu vill Gustafsson, kan vi kalla honom. Följ med dit upp så får jag prata med henne lite också. Ja, det kan jag göra. Nu är det så här att den här apparaten som jag har med mig, den han tar inte upp vad som helst. Utan om vi sitter där och pratar så kommer han inte alls att ta upp vad Gustafsson säger, utan han kommer att ta upp allt vad tanta säger. Så på det vis, ja då kan vi göra att jajamän. Och jag får denna fantastiska inspelning. Hur får ni höra? Han kunde spela med. Jaha, men det kan han med. Handklavier. Ja. Och det var ingen som kunde göra. Han kunde, det fanns ingen spel där som man köpte i Sverige som man tyckte var riktigt. Utan han gjorde en stämgaffel. Och så skickade han den till Tyskland. Och så följde de instämma spelet åt den där. Det talade han om. Jasså. Ja, och de kunde inte, de begrep sig inte på den där stämgaffeln till stämmerna. De ville ha den i svensk tonart, men det fick de hon och. Han var säker han. Det var såna här tonställare så han kunde spela på riktigt positivt ljud och alla sorters ljud kunde han ta på i spela. Han var en helt vanlig västgöte. Nej, det var han nog inte när allt kommer omkring. Han var nämligen inte nöjd med att den ene dagen skulle vara den andra lik. Han ville ha ut mer av livet än det där enahanda, det där vanliga som så många nöjer sig med. Med andra ord, han ville någonting med sitt liv. Sådana människor har jag alltid beundrat. Nu var han där till en händig man, så han kunde egentligen slå sig på ungefär vad som helst. Frågan var bara den, vad han skulle välja. Redan som liten pojk hade han förärats ett ovanligt och utpräglat färgsinne. Det skulle han till exempel kunna använda sig av. Men hur då? Han hade en gång besökt en mattutställning i sin hembygd. Där fick han en idé, ett uppslag. Han började väva mattor med varma, välkomponerade färger. För varje dag som gick blev hans kunnande uppmärksammat. Skaran av intresserade kunder växte. Oj, det var en fröjd att leva. Tänk att kunna glädja sig själv och andra på detta sätt. Men så tänkte han, om jag nu kan väva mattor så måste jag väl också kunna väva dukar, mönstrade linnedukar. Och se, där hade han funnit livets förländade glädjeämne. Dukar av det skönaste slag växte fram i hans vävstol och under hans konstförfarna fingrar. Och hans namn och rykte gick vida ut bland allt folket i byn, i socknen. Nej, ändå längre bort. Och detta inte minst därför att han använde sig utav en affärsmetod som ingen annan. Ni ska strax bokstavligen få höra det. Han kände nämligen till och kunde därtill tillämpa det underbara västgötska ordspråket. Skrattet, inte flabbet, sätter färg på tillvaron och gör livet lättare att leva. När
min intervju med honom nu börjar så vill jag allra först höra vad han visste, vad han kom ihåg om det uråldriga västgötaordet fjöl. Denna fjöl. I vilka sammanhang förekom det ordet? I hans hembygd. Och när han hade hört det i sin barndom. Ja, här får ni nu höra. Ordet fjöl måste vi prata lite mer om. Ja. Var använder den det ordet? Vet ni om mer ställe där det finns fjöl? Ja, en av fjöl hänger på koran. De vill hoppa över haga. Ja. Och så har de fjöl på plogen. Den röjer. Var sitter den? Plogfjöla, det är den som välter kull. Jaha. Ja, men. Ja, och mer. Ja, vänta. I vevifjöla och i plogafjöla. Och i fjöla hänger på koran, ja. Och bakfjöla, kakafjöla, vet jag. Ja. Som sagt. Ja, det var riktigt. Så det. Hur såg den ut? Bakfjöla? Ja, i bakfjöla, det kan alla visa. Det har vi inte sen den redan med ett skaft på. Ja, skaftet var inte så långt. Nej, det var inte så bra det. Men så hade de, vi lämnade tillbaka en stor rum. För då hade en omfjöla som var skaft så långt med för att vägga. Sen körde in kocka med det. Ja, så den kallas omfjöla. Ja, ja, men. Nå, vet du något mer fjöl? Nej, du vet att inte att det kommer ihåg så hastigt. På dasset. Han har fjöl där. Nej, det blir där dasslock. Ja, det tror jag. Sade inte fjöl om det då? Nej, det tror jag. Jag hade aldrig några bänkar i fjöl knappt. Utan det går väldigt bort i skogen. Så fint att jag hade några lock på. Det hade jag inte. Nej, visst. Nej, men det sa det inte heller då? Nej, det vet jag då inte åtminstone. Mm. På en medbötten då? Finns det några fjöl där? Mibötten. Det vet inte du vad det är? Nej, det är jag inte. Det är den häcken som de kör görsla i. Vangen. Ja. Ja, vad kallar i den? Dinghove. Jaså. Ja, men ja, det är olika benämningar på olika trakter. Så. Jaha. Ja, men. Men själva siebrät, vad kallar i det? Ja, det blir Dinghove. Det har vi inte något extra namn på. Det sa inte fjöl om. Nej då, det har jag aldrig gjort. Nej. Det ser du hur olika det är. Ja, nej, det har jag aldrig gjort så fint. Ja. Ja, nu har jag satt mig på väverfjöla. Men det är inte lönt att jag sätter mig till rättes, för jag dör ju inte till. Jo, nu är det bara till att börja och svepa. Alltså. Och så trä svepa och svepa och så är det bara att börja solma och trä skia och knyta upp och börja veva. Det är inte vidare med det. Sulven satt den här. Den hänger där, det är sulven där. Alltså, det är det, det är mattesolv, så de är grövre än jag har när jag väver dukar. Du har en tunnare, finare solv. Jasså, alltså solven sitter så. De som tror som en binner fast sådan. Ja, det är valpense. Det är valpense. Jaha. Och så går de runt och så binner fast hänelse. Jaha. Så börjar han här väver och sen går de runt på lite hänga. Och det är du, den sista änden, vad kallar du det, sa du? Jo, det var älsvittra som sa sist. De sitter där nu, så. Det hänger de nu. Ja. I den glade västgötens skildring är det ytterligare ett ord som är utomordentligt intressant. Och det är ordet F-sveter eller F-singa eller F-singa. Han säger, som ni hörde, så säger han detta om de sista tråa i väven. De kallades för F-sveter eller F-singa. De där tråa har haft olika namn. I norra Västergötland kallar man dem för F-seter eller F-sveper, i södra för F-singa. Varför kallas de så, frågar jag gamla mor Anna, där hon satt i sin vävstol första gången jag träffade henne. För de seter efter, vad det konstigt är. De seter ju efter, då blir det F-sveter. Ja, visst ja. Ja, det är klart. Vad använder de sådana troa till förr i världen? Till inget, svarar mor Anna. Men hon ser lite hemlighetsfull ut samtidigt. Nja, säger jag, det undrar jag. Förr i världen var de ju gränslöst rädda om allting. Inget fick förstöras. Inte ens en liten troastump. Ja, jag gissar att de nyckar dem alltid till nöket, eller hur? Jo,
Jo, det var säkert. Det gjorde de allt, svarade mor Anna. Fast det är så uselt så det vill jag inte tala om. Ja, då ska vi inte tala om det, säger jag. Men det går ju bra att viska. Och det gjorde mor Anna. Hon lutade sig emot mig. Och desto bättre hördes det i mikrofonen. Jo, kan veta, de nyckade dem när de gjorde mjölkahara. Ja, så mjölkahara. Vad var det för nycket då? Ja, det var det som var så uselt och tåket tycker inte jag om. För jag har läst i psalmboka och i skrifter och det har gett mig min styrka. Ja, det var redigt det, säger jag. För de böckerna läser jag i med. Men kommer mor Anna ihåg annars hur de gjorde mjölkahara? Jo, de tog en ljusa speta. Det var sådana som de hängde ljusa veka på. När de stod och döttade dem i talgen och stöpte ljus. Se, en tog en av sådana speta och så vidare en och band så många F-seter tror en kunde på dem. Och sina läste de nöket ur ena svartekunsta bok. En av sonderingar som hade röda bokstäver. Och då blev det, kan vi veta, en mjölkahare. Som livs levande hoppar bort till grans. Och som mjölkar han dömses kor och sina kom han hoppandes tillbaka till hemgården igen. Och där ölkar han och lämnar i prosäkt det han hade tjuvat. Och så fick de som en mjölk de ville. Och det var väldigt, säger jag. Ja, så gick det till. Ja, så gick det till. Det hörde jag tar som när jag var liten. Ja, för all del, det gjorde jag visst det. Men när denna väven är färdig nu då, vad gör mor Anna med dessa äpsinga i denna väven? Jo, de bränner och vad givet. Fall det inte är längre än tummanagen så bränner jag dem för sitt trölldom och uslighet och det som ont är, det har jag aj tyckt om. Jag tänker, god vänner, att möjligheten har givits mig att ha fått träffa sådana här självständiga människor med åsikter och uppfattningar som ingen kunnat ta ifrån dem. Detta har varit deras absoluta tro, lika så väl som de trott på katekesens huvudstycken, så har de trott på detta. Ja, det har helt enkelt varit oförglömliga stunder att ha fått sitta i deras små stöver och lyssna på vad livet lärt dem. Tänker att så långt fram i tiden som i vår egen tid har fått höra en människa på fullt allvar, låt vara indirekt men i alla fall, har sagt sig tro på mjölkaharen. År 1947 då jag träffade mor Anna så brände hon alltjämt sina F-seter. För sitt trälldom och uslighet och det som ont är, det tyckte hon inte om. Men idag kan man inte få göra sånt mer. Nu är det för sent. Radion och tvn och kommunikationer utav alla de slag och inte minst skolbaderna har stöpt om oss. Så nu är vi snart alla lika. Nu fruktar vi inte längre att gå in i de stora skogarna. Nu vet vi att där inne i de mörka gömslorna där finns det inga tomtegubbar och inga bäckahästar och inga skogsfruer. Sköna att beskåda framifrån, men om en såg dem bakifrån så såg de ut som utsletna bakåtröj. Nej, nu kastar människan istället sitt sökarljus ut emot de stora världsrymderna. Och där letar människan efter universums innersta idé, mening och ursprung. Med hjälp av satelliter och månraketer och tocket som vi vanligt folk inte begriper redigt. Men nog är det väl då bra roligt att veta att nu finns i alla fall i samlingarna i Uppsala de otroliga skildringarna om de jordnära människorna som fanns en gång. Om Kutte Gustav och Skinkulle och Anders Peter Gustav. Och om farbron som jag frågade en gång. Hur är det? I är ju jämngammal med kungen har jag hört. Jaha, jo, det ska jag vara, ja. Jo, vi ska vara lika gamla. Nå, vem utav er bägge har haft ett lyckligast då på denna jorda?
Ja, det var inte lätt att svara på. Jag vet inte hur han har ratet. Nej, då tror de att de har velat buta med ändå och varit kung istället. Nej, det ville jag inte. För om en fångar ena tossa bort i markera i ena sömpehöla eller så, och sen sätter den på en gullstol i kungens slott, så dröjer det inte ett enda färn för han nu hoppar tillbaka till sitt igen. Där vill hon vara, och ens vara där en trivs. Ja, just det. Så talar en filosof. Om jag rent utav skulle börja med att berätta en spökhistoria för er. Men är det så att ni är ängsliga, då säg inte höra på, för det här är en riktig västgöst spökhistoria, så som man berättar förr i världen. Och lägg märke till varje ord, så är det västgöst. Till och med de bägge gummorna som det handlar om, de gick under namnen Skräckla och Skrakla. Jo, det var ett par gamla gummor. De hade det inte lätt, men nu hade de fått en bra idé. De ämnar flytta ihop på sina gamla dagar, och i en gammal fallfärdig stöva skulle de dela ljuvt och lätt. De skulle ena som stötta under varandra och hjälpa varandra, då krafterna begynna truta. Och Skräckla, hon var ju redig på allt sätt och vis kan veta. Skräckla, hon fick det ju bättre än hon var värder. För hon var tjocker och feter och later, orkar knappt röra sig. Och Skräckla, hon fick gå som ett gångande skepp och hjälpa då Skräckla. Och Skräckla, hon låg dagen igen och rörde knappt vitögat. Ja, så om ett par år så hade Skräckla pinat livet ur Skräckla. Men så hände det då en afton att Skräckla gick igen, som det hette. Och då visade hon sig som ett anskrämligt spöke med två pelare till ben och ett huvud som en käpparot och ett stort gult näbb som det hesa ur. Och hon mötte Skräckla med en fasans spökehosta, blåsevärshosta. Och det slutade med att Skräckla, hur dödde hon med? Ja, törligt. Ja, det är bra. Men där ser ni att även de västgötska spökhistorierna är knappt lika alla andra som en hör. Ja, sen så kan jag tala om den stora hund som de hade i Nordgården, vet jag. Och de ville ju inte ha en längre. Han åt ju mer än en kalv. Han var precis som möjligt, så de skickade bör på gamle knekten Bång. När han kom hem i Fraksvalla Hesel, han hjälpa dem att skjuta hund så de blev omän. Men tänk, hund, han var precis som Karl den XII, han var omöjlig att träffa. Men Bång, han sa, det ska vi nog ordna. Så han laddade bössar då med ull efter fåra och fjär efter hönsa. Och hår efter Kajsa. Och så en sölvkula. Och så tog han med sig hund, vet jag. Ut i skogen. Ja. Och så stack han in pipa i mun på hund. Och så tryckte han å. Ja. Men tänk hund. Aldrig ett färn. Det rörde den inte. Han blinkade inte en gång. Han bara gjorde ett röstande. Och så lyfte han på rumpen och släppte ut krutröken. Den är, han var som Karl den XII, ja. Förresten, Karl den XII, vet ni att han hade en hund. Han hade ett par stycken, man vet namnet på dem. Den ene, han hette just Snushane. Det är också ett gammalt västgötskt ord, kan vi kalla det. Det har ni säkerligen hört, det ordet, snushane. Det är en riktig snushane, det är en som sicklar sig och har sig.
Och det hade som sagt Karl XII, han hade en som hette Snushanen, han hade en hund som hette Pompa, han hade en som hette Caesar. Och den är väldige krigare som var med i sådana bataljer. Men tänk när hans hundar gick bort och berättas det, då grät han, den vårdlige Karl XII. När jag var liten pojk, då talade man om någonting som heter våroxen. Och det kommer jag att tänka på denna juliga dag när våren äntligen har kommit. När man plöjde, gjorde den första vårplöjsla och luften riktigt stod och dallra. Eller som det heter på vårt språk, dindra. Det dindra i luften. Då sa de gamle, nu råmar våroxen. Nu råmar våroxen. Men jag har hört ordet våroxen på ett annat sätt också. Ni vet att förr i världen hade man ju inga dubbelkopplade fönster, utan man satte in fönster på vintern och så klistrade man dem med klisterremser, långa vita. Och det där de fick då sitta kvar hela vintern. Det var dåligt med vädringar. Aj, aj, aj. Vi talar om den gamla goda tiden, hur ljuvligt och idylliskt det var. Jag tror inte vi ville byta. Men tänk på hygien. Hur lite man tvättar sig förr i världen. Och fotsvett och lukt och allt möjligt som fick vara hela vintern. Till man plockade bort de där remsorna och tog ut fönster och släppte in våren. Det värsta jag har sett överlag, det var en, annars har jag sett det mesta på det här området. Men det värsta, det var en gammal gubbe. Han låg i sängen. Och han hade inte varit ur sängen på länge. Och han hade inga tänder. När jag kom då låg han där, hade en huvud och huvla brödkanter. Så gött som det gick. Ja, den sa det att han var inte mycket talförare, han var inte läpaletter eller munfärmer, eller att han hade en munarea som han hade folk. Till och med kallar man det för smällaläpa eller läpasmälla, det var inte bara talför. Men den som var motsatsen där, han var läpasläter, eller också kunde man säga tjåkaloster. Han var liksom låst i halsen eller så. Det ligger i det ordet. Ja, det finns ett ord till när det gäller att vara en talför man. Det hörde jag 1923. Då var självaste Per Albin, vår store Per Albin i vår stad, och talade på ridhuset. Och mycket folk hade mött upp. Och där, efteråt så gick jag omkring och lyssnade på gubbar vad de hade tyckt om det hela. Då var det en som utlät sig så här. Ja, det är en som hade skavare. Han hade skave. Han hade talförmåga. Så det ordet kan jag alltså lokalisera till just bestämd tid och rum och plats. Sen så undrar jag om ni har hört det här ordet. Har ni hört det här på en, ute på en åker, den högsta punkten ute på en åker, den är vanligtvis eller oftast, eller jag ska säga, så är det sandjord och det är tämligen ofruktbar. Så hur man än gödslar där så växer det inte så mycket. Är det någon som har hört vad sådant kallas? Jo, här kan ni få det. En skörre. Det var en skörre. Ja, sen så var det så att när man slog havren och rågen och sånt där, man slog ju för hand, så blev en törr i halsen. Och då hade man med sig en liten väska som man hade på ryggen, som man hade då sen fastbunden där, så det kunde gissla i beslagarna. Och i den där hade man bondbönor. Och då när man gick där ut på åkern och slog och så blev törr i halsen, så stack man ner näven i den där väska, och så tog man sig då några bondbönor och tugga på, så blev det liksom lite läskigare i halsen på en. Men när man hade gått länge med den där, så började det gnissla i beslagarna.
Och då kallar man helt enkelt en sån där väska för en tjutulv. Har du med dig tjutulven? Det borde på att när ulven, när vargen blev hungrig, då tjöt han. Och nu var det likadant med den här väska. När hon blev tommer liksom, så började det gnissla i beslagarna. Och därför kallar man den för en tjutulv. Ja, här finns ju så mycket som går tillbaka till åldriga tider, så det är en ren fröjd av det hela. När ni nu åker i vårens tider, titta på lagårdarna, hur de är uppbyggda från äldsta tider. Titta, ska ni se på vindskidorna som sitter vid sidorna. De ligger liksom i en kursö och de avslutas upp till precis som ett par oxahorn. Och det kallas för exboka. Det är ju fantastiskt att det här är ju helt enkelt en sorts efterbildningen utav vikingatidens vikingabåtar. Liksom horn som de kunde ha, drakhuvud och sådant. Den enkle bondens sätt att liksom efterapa detta, det blev det här exboka. Och det går faktiskt tillbaka till vikingatiden. Titta på det ska ni se när ni är ute och åker. Sen undrar jag, har ni gett tuken nöket innan ni satt er till res vid radion? Har han fått nöket idag, tror jag? Tuken? Alltså, det visste ni inte. Jo, det är det gamla namnet för gräs. En gräs. Hökensåstrakten använde ordet tuke, en gräs. Jag var ute i skogen sist och tänkte satt Rävesa. Hon satt vid Ula. Är ni med nu? Rävesa, det är rävhonan. Hon satt vid lyan. Där stod en kar lite längre bort. Han gömde sig när jag kom. Jag vet inte vad han hade i kikaren. Han gömde sig i ett uve. I ett uve. Alltså ett buskage. När den var ute och åkte så hade den ju dåliga vangar och de där gnisslade och hade sig med precis som tjutölven. Men då fick man smörja det där, då hade man med sig alltid en ulbulk. Och i den ulbulken där hade man grävlingaister eller fläskarbete som hade blivit för gammal. Men man kunde också samla ihop det där svart skogssnigla, det där tjocka, och hade de i ulbulken. Ja, det här är inget roligt att höra, men allt eftersom man åkte till kvarna och där gnissla hade sig, så kunde man smörja vangen med en sån där stackare, en skogssnigel. Ja, nu tror jag inte att jag hinner med mer den här gången heller, för stolen som jag sitter på här, han börjar på att bli geraviller. Visste ni inte vad det var? Jo, men det är klart. Jingler. När jag vandrat omkring ute i Västgötaböjda så har jag under årens lopp träffat hundratals, nej tusentals gamlingar är bättre att säga. Jag har då fått höra och se så många vidunderliga ting att jag upphört att bli förvånad, kan jag gott säga. Allting är nämligen möjligt. Jag har också lärt mig att många av de gamla varit särpräglade personligheter. De har haft egna självständiga åsikter i de flesta av livets frågor. Vad andra tyckt eller tänkt har icke kommit dem vid. Detta har gällt inte minst inom sådana områden som den sköna konsten, poesin och musiken. Här ska ni nu få avnjuta den sistnämnda här utav de här konstarterna. Ni ska få höra
tre spelmäns kompositioner, eller vad vi ska kalla det. Sådana som ni nog aldrig har hört maken till. Den första som får ge prov på sitt musikkunnande, det är en äldre farbror med långt, grått skägg i två delar. Han gav faktiskt bilden av Sven Tveskägg. Jag besökte honom en dag för många år sedan. Han var emellertid inte mycket för att prata, sa han, för han hade fått en sonner onna täppa. Ja, han var förkyld alltså. Han ville ogärna ge någon intervju, så samtalet flöt fram lite trögt till att börja med. Men då fick jag en idé där jag satt. En idé som hjälpte mig. Jag erinrade mig att han hade låtit trycka och utge ett par märkliga diktblad. Därför titulerade jag honom författaren. Och se, det var ett verkligt sesam öppna dig. Då blev han en helt annan människa. Han talade och han spelade. Jag inleder inspelningen här med att vi, han och jag, vi diskuterar poesi och hur man kan bli inspirerad när man diktar. Sen övergår vi till musikens värld. Ja, goda vänner, här ska ni nu få höra hur musik också kan utföras. Lägg nu märke till att han börjar inte spelandet förrän jag har besvarat hans fråga. Har han filmen eller ljusepungen i ordning där? Jag måste också nämna att ni kan inte ana med vilket allvar den gamle farbron utförde sina musikstycken där han satt vid sitt orglaspel. Hör hur han trampar olika fort. Han hörde, han såg det hans musik föreställde. Lyssna också noga på resonemanget efteråt om hur svårspelade hans musikstycken är. Hur är det nu när författaren skriver ner detta? Hur liksom han hör detta då? Ja, det går direkt efter tankegången och själsuppfattningen. Jaså? Ja. Kommer den själsuppfattningen först då, eller kommer Ola först? Nej, det kommer själsuppfattningen först. Ja. Och Ola sen? Ja. Ja. Och då skriver han ner. Ja, det jag läser uppåt eller dikterat. Ja, visst ja. Ja, författare Kallberg, han är musiker med. Ja, lite. Vilket är svårast till musicera och hitta på där eller till att författa? Det är svårare med musiken. Jag ser det. Ja, det är det. Ja, nu Kallberg, han spelade för mig sist jag var här. Ja, ja. Vi kan väl få höra någon? Vi kan spela finska rytorismarschelutsen, men jag kan inte sjunga den. Nej. För jag är hesöver. Vad är det för en orgel? Det är 10-14 gamla orgel. Är det? Ja. Ja, så den har stått i kyrkan? Ja. Den är gammal då? Ja. Ja, i 10-14 kyrka där. Den, de har rivit ner den gamla? Ja. Stor. Ja, han har varit en period i den nya och. Så. Ja. Och har han filmen i ordning där? Eller ljudfungen? Ja då. Då ska vi... Då kan vi ta det direkt till så här, inga. Ja. Får vi höra. Det blir alltså... Vad blir det för en bete? Det blir finns. Jag vet inte vad det är för ljudsen. Ja. Då tar vi det, ja. Thank you.
ja, det får jag hört flera stycken spela den, men det får aldrig den kapten eller klämmen hit. Nej. Jaså, Kallberg, jag har hört många som har spelat den. Ja. Men de får aldrig... Nej, de är aldrig gått på den kapten eller klämmen in. Nej. Så. Det var riktigt konstigt, den hörde riktigt hur kanonerna kom. Ja. Ja. Och så stormade de sen. Ja. Ja. Jaha. Mm, ja, det hör jag, det var takt och kläm i det. Författare Kallberg, han kan det mer. Ja, jag kan ju spela första versen på Björnbörjan också. Ja, då får vi höra den med. Den svinner av ett folk som lutt på Narvas hed på Polens sand på Leipzigs rätte Lutzens skullar. Jaha. Den är ganska svårspelad. Jaså. Ja, det var inte lätt. Nej, ja, den är ganska svårspelad. Jag gästades en gång utav professorn i musik, Tormann. Då säger jag nästan lite vanvördigt till denne kunnige musikman. Hur är det? Kan och förstår du all sorts musik? Ja, svarade professorn, det var en svår fråga. Men jag har ju dirigerat orkestrar både i Budapest och i London och i Berlin. Och... Ja, men den här musiken då, säger jag. Och så fick professorn avnjuta vad vi nu fått höra här. Varvid professorn fällde omdömet. Ja, men det här, det var väl ingen musik? Var det ingen musik, säger jag. Du skulle bara sett med vilket allvar den gamle farbrorn utförde sina musikaliska alster. Där han satt och i det ögonblicken glömde han allt. Tid och rum, allt. För sitt inre såg han, hörde han vad han manade fram på sitt gamla örglaspel. Ja, god vänner, den stora frågan är fortfarande. Var detta musik eller var det inte musik? Och så ska vi nu lyssna på näste spelman. Han är minst lika intressant och självständig i sitt musikkunnande. Där han sitter vid sitt instrument. En liten orgel som en vänlig donator förärat honom. Jag vågar påstå att aldrig har en gåva uppskattats och glatt en medmänniska så till den grad som denna orgel som den gamle västgöten en gång fick och som man satt vid dagligen och som man sa om att här tar jag ut beta, men jag ska ta ut dem på ett sånt sätt så de får inte gnälla eller skrälla. Och nu ska vi också höra hur denne musiker diskuterar en annan sak. Han diskuterar harmonilära när han, som man säger, växlar om ifrån den ena tonarten och till den andra. Varsågod, god vänner. Svarar emot salmer, alla visor. Ja, ja.
Ja, det är konstigt. Ja. Mm. Och sen var en gång fått svara emot för en del saker det här. Jag har letat ut att 1,5 eller 2,5 eller till och med 3 oktaver kan den ta. De svarar emot varandra. Där går det att komma. Där går det att komma. Till exempel det. Anta 1,5 eller 2,5 eller sen letar jag ut en gång och man vill komma så långt ut sen får dit till att svara emot dit. Ja. Då kan den ta C-skala där och så B-skala där, det kallas B. Jaha. När den växlar om ifrån A och till B då kan det bli där den svarar emot så. Det var konstigt att det gick att stämma så bra. Ja, det är det. Ja, men... Emot det, men... Ja. Det kunde jag tycka var omöjligt. Ifrån C. Jaha. Och till B. Det blir bara ett hopp över, men det blir 3 hela oktaver och så ett flätt över. Ja, och så stämmer det ändå. Ja, det gör det ändå. Ja, det var konstigt. Det har Edström lurat ut dig själv? Jag har letat. Jaha, det är bra gjort det. Jag har letat. För om jag vill leta... Så får det inte gnälla eller skrälla, utan det är bara lura. Ja. Men sen, 1,5, det svarar alltid emot. Men 2,5, om det räcker till det, ja. Då blir det bäst. Det är i och med detsamma. Och så kan den flytta över. Den kan flytta över. Det har sett, räcker inte den oktaven till, då hoppar den tillbaka och så hoppar den dit. Ja. Denna till exempel... Denna till exempel, nu känner den ju så väl till så jag behöver inte jämvisning på, men nej. Denna salma känner den ju igen. Ja. Ja, till det sista så konstaterar nu denne vänlige och beskedlige man och glade musikant. Jag är 75 år. Jag har haft att göra i aller mitt tid och räkna ut att de här inga här nu ser tonerna som ligger, de ligger här nu ytterst. De svarar för varandra. Jag har att göra i lika många år till att räkna ut med alla de som ligger här innanför att de svarar för varandra de med kan veta. När själva inspelningen var slut så reste vi oss upp och i detsamma slog en röttefälla ihop borta under sängen.
varvid musikanten, filosofen, utropade: "Ha, det var rätt öppna. De har sin frihet, de som är nära." Och därmed gick vi ur hans stuva och gick ut den sköna vårkvällen som det var. Det var arkivchefen och professorn från Uppsala, det var jag och så var det filosofen själv. Vi stod där ute denna ljuvliga vårkväll, vi tre, och beskådade den brusande trafiken på den stora landsvägen strax intill. Bilarna rusade iväg fram och tillbaka, tut, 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 och fortare, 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 och det kom en motorcykel och körde förbi allihop. Ingen av oss tre sa något. Vi tittade på skådespelet, men till slut brös tystnaden av filosofen med orden: "Men vad färdigheter, har de glömt att på biljetten hit står det inte bara tur, det står öj och retur." Filosofen har för länge sedan fått använda sin returbiljett. Jag och vänner, nu ska vi lyssna på den tredje av mina spelmän. Det var en särdeles glad och förnöjd man. En man som resonerade ungefär som den gamle kantorn som slutade sin speltjänst efter många år i kyrka och som nu gav sin efterträdare vid dörren en del visa råd, bland annat det här: "Se, här i våra kyrka, här är det inte så noga fall den spelar fel ett grundande. Huvudsaken är att den inte är töster." När så denne spelman som ni nu ska få höra har utfört sitt musikstycke, då kvarstår frågan som ni var och en får besvara efter ert eget omdöme: vad är musik? Jaha, jag har inte länge något att fälla, men jag lär mig nog. Ja, det tror jag säkert. Jag ville höra. Ja, det förstår han. Det hördes att det var ljudigt. Sedan historiens morgon har mänskligheten haft två i olika sammanhang givna samtalsämnen. Antingen man träffas i arla morgonstund eller man möts då sol gått ner. För det första har det gällt väder och vind. För det andra har det gällt sjukdomar. Ja, hör själva förresten. Nu när Tilda i Långvika och Augusta i Kärret råkas ute vid mjölkabord. "Gummöran på dig, Augusta. Ja, så du är långvaken och har mjölkat, ser jag." "Ja då, det har jag. Men det var gränsalöst vad tjuvligt det är. Och ändå är vi framme i juni." "Ja du, det säger jag med. Och det är ingen vidare varme heller, så det är så. Hur står det till med dig annars nu för 10 augusti? Det var långt sedan jag träffade dig sist." "Ja, det firrar och går. Ja, det är förresten som det är.
Jag har sån varkrib och armar och ben och särskilt köra ut i vänstra halabent. Vad säger du? I vänstra? Ja, men kära du, det har jag hört att det har ju prostinna ont och med. Har du det? Ja då, det har du visst det. Det dör ju det att ha samma sjuke som prostinna. Ja, nu undrar jag, var hade Augusta i kärret och prostinna egentligen ont tro? Det hade alltså ont i halabent. Hala, eller hela, det var det gamla ordet för skuldrorna, för axlarna. Utav det ordet bildades sen till exempel halabrer, eller halavir. Det var lika med axelbred alltså. Motsatsen, det var halanöpen. Den liksom nöp ihop då blev en smal axlader. Och så kommer då halabent. Ja, det var nyckelbenet det. Så mor Augusta och prostinna hade alltså verk i nyckelbenet. Om det är något område där den nya tiden svept in och sopat undan gamla fördomar och mera sådant, så är det just på sjukdomarnas. Till och med det många gånger uråldriga, ja rent av hemmagjorda namnen på dem, så har de nu försvunnit. Idag är det ingen längre som har ont till exempel utav knären eller tröt. Det var helt enkelt en sorts kula, en blodkula som kunde slå upp på handen eller på armen. Den som drabbades av sånt, den fick lov att gå till den kloke gubben eller gumma och få hjälp med det. Jag ska tala om för er att jag vet hur det gick till där. För morfar råkade en gång få knarren. Och det beskrev han. Hemma hos doktorn fick han lägga upp armen på en bräda som skulle ligga i nord-syd över en tröskel. Så ställde sig doktorn över honom och lyfte ena öx. Varvid morfar fick säga: "Vad hugger du mig för?" Och doktorn svarade: "Jo, för knären, den nären, hur armen och i trät." Ja, då gick det över. Där ser ni. Ja, sen är det där hela raden då med konstifika sjukdomar ifrån mjölkmarsel och älvablästen. Det var hudsjukdomar. Till skärven, det var engelska sjukan som hade det namnet bland annat. Och denna skärven, det var egentligen, kan vi säga, en bristsjukdom, skulle vi kalla det i våra dagar. Brist på vitaminer och frisk luft. Och så bälsrevet, eller bälarevet som det också kallades. Vad var bälsrevet, frågade jag en gamling. Jo, men kan vi inte, det var blindtarmen. Och den var inte att leka med, må tro. Kunde de kloka gubbar bota en sån sjuke förr i världen? Jaha, bättrade. De kloka gubbar, de var säkrare än doktorn nu för tia. Ja, säger jag, det håller jag med om. För när en kommer ut i böjda för att lyssna på gammalt folk, då måste man komma som en ödmjuk lyssnare, annars har man inte där att göra. Men höjare, kommer ihåg receptet då emot bälsreben? Jo, kan vi inte, det var det så att den skulle ta in en blåning utav våelskör och tuppablo. Ett hus som har brunnit ner av våda, det ger våelskör efter sig. En tog det och så slaktade en tupp. Och så rörde den ikring tuppablon i köra. Och så drack en ut. Jaha, var det då förmåne? Då klarade han sig. Det är underligt att det gick väl efter tåket, som ni hörde nu. Fast det gick inte väl jämnt. Jag kan erinra om att medellivsåldern i detta land har mer än fördubblats på de sista 100-150 åren.
Så där i början på 1800-talet, då var medellivsåldern för vårt svenska folk cirka 35 år. Idag är det mer än det dubbla som bekant, 73 för karlar och 79 för kvinnor. De här siffrorna, det tycker jag säger allt. Det var egentligen barnadödligheten och superiet som drog ner siffrorna så kolossalt då i början på 1800-talet. Men om nu sjukdomarna förr i världen var liksom annorlunda, åtminstone hade andra namn än vad vi har gett dem idag, så var nog också det som drabbades av sjukdomar annorlunda. Eller vad säger ni nu? Om vi vandrar ut tillsammans i fädernas bygd och ser vad vi kan hitta för något. Ska vi till att börja med stanna till i de djupa skogarna norrut och leta reda på de stora stenblocken som ligger där alltjämt och ruvar på sin historia. Och där kan vi lyssna till vad de har varit med om. Hit till de här stenblocken var det nämligen som de båda nybyggarna, paret som förenat sina öden, kom en gång på 1860-talet. Och om de inte precis fann landet gott, så ansåg de att här kunde de reda sig ett litet krypin, där de kunde älska varandra i nöd och lust. Så de plockade upp staver och grenar och ris ovanpå de här stenblocken. Och så tätade till sin bostad så gott det sig göra lät. Ja, så kan nämligen människor göra som inte har de minsta pretensioner eller anspråk på livet och tillvaron. Här bodde de i 12 års tid, säger min sagesman, när vi står där invid, ja, ska vi kalla det denna människoboning. Vilka då, undrar jag? Jo, min morfar och mormor, vet jag. Hur i all sin dag kunde de leva här? Jo då, det gick allt. De levde de som andra, de levde till de dödde. Och fast den gången när mormor bröt bent, ja, det var nog inte så lätt för dem då. Det har jag hört de talat om. Hon trillade i kulse och kom till ett stycke om av vägen. Men morfar, han tyckte det var onödigt att skicka bö på doktorn. Han kommer bara att spjäla skanka på dig, sa morfar, och det kan jag göra själv. Ja, så sparades de styvrarna in såsom varande onödiga utgifter. Här följer nu en berättelse som låter otrolig. Men nu ska ni veta att denna skildring har levt på folkets läppar ända fram i våra dagar. Efter att ha lindat dem allhanda plåster i form av läkelseblad och spinnköverväv och skjorteflanka, så blev ett gammalt plåtrör den kirurgiska räddningen. Det drogs över benet och kilades fast med hjälp av spingestickor. Och det gick bra riktiga tag, försäkrar min sagesman. Fast hon hördes ju på långt håll när hon kom. Ja, det är klart att det dröjde inte länge förrän verken infann sig. Helt naturligt, kan man väl säga. Då måste mormor bäras över stock och sten ut till landsvägen. Där stod ett åkerdorn och vänta, som forslade henne in till stadens lasarett. Väl ditkommen så konstaterade doktorn strax att ja, han kunde inget göra tyvjönna med. Han måste först skicka efter stadens bästa plåtslagare. Granne med min sagosmans morfar och mormor, där bodde Kutte Gustav. Han var de stora skogarnas verkliga eremit. Ingen hade någonsin förunnats att gå över hans tröskel. Men det sades att vad som där inne kunde skådas, det gick ej att beskriva. Jag knappast hörde sånt denna jorden till. Det sades också att Gustav var så gränslös mager och så snustörr
så det luktade benmjöl då när han gick. Men det kunde väl knappast bli på annat sätt. För en som måste leva på livets skuggsida som Gustav haft att göra. På somrarna, ja, då gick det ju bra för en. I alla fall något så ner. För då livnärde han sig av skogens bär. Och så slickade han nästan bokstavligt i sig markens vildhonung. Precis som Johannes döparen en gång. Men sen då? Jo, sen hade han hittat på det underligaste av yrken. När det var varmt redigt, då klädde han åt sig naken. Och så kröp han ner i sumpehörder och i lerehörder där det fanns blodigla. Likt en bladbekrönt näcken låg han där bland näckrosblad och sarve med näsa ovan vattenyta. Medan iglarna kom och sög sig fast på hans utsvultna, håriga lekamen. Då han kände att han fått nog många på sin kroppastakare kravlade han sig upp, plockade åt sig blodsugare och samlade in dem i en böttlinge. Och sen gick han omkring i stövra och sålde dem för en tullskilling stycket. De nyckades vid Tannavark förr i världen. Vet ni förresten att dylika djur har funnits att köpa på våra apotek för bland annat såna här ändamål långt fram i våra dagar? När jag själv var pojk fick jag ofta springa ärende åt en gammal tant och köpa blodiglar. Hon använde dem så att hon satte dem så de fick suga på hennes arm. Ingen medicin i världen påstod hon var bättre än denna åderlåtning som gjorde henne frisk och lätt till både kropp och själ. Det var när det gjordes korv. Ja. Så var det skedehorn till avfjärden ner hackmaten i. Jajamän. För det fanns ingen köttkvarn då? Nej, det hackade på en ekekubb. Ja. Jaha. Och det kunde bära till, det kunde bli några träfliser med bland korven. Det kan hända, det kunde. Vi måste tala lite mer om fläsket som de hängde upp på vind. Jaha. Det gamla fläsket var till att ta och bösta, liksom vad det så falla. Det skulle jag ta och det skulle tas. Ja, det är klart. Det blir djur i det. Ja, men det blir mat. Matdjur ska vi säga. Ja, det blir mat i fläsket. Ja. Det var slaktkreatur. Ohyra. Det var ohyra i fläsket. Det var mat alltså. Mm. Ja. Och det är alltid där med god smak. Ja, för all del. Det var att slänga ifrån korn. Det var maska. Det var det att pilla ifrån fläsket. Tog de dem i tur och ordning som hängde där då? Ja, det förstår sig. Det var det gamla som tog och först. Ja, men... Hur fick de rea på att det var äldst då? Vilket? Vilka fläskastycken skulle de ta först? Det gamlaste. Ja, men det var... Men det mättes för då det som var äldst, det härskna och då blev det rött, rödgult. Ja, rödgult. Ja, men. Ja. Det och trilla det. Ner. Ja, det kommer man på håret. Det var upphängt. Ja, sen tog vi själva... Ja, vad har det där bort till att hänga upp ett isåt, ohyra och bortet. Och då där bustet ner. Jajamän. I golvet. Ja, men. Sen ska du dejta dig. Ja, det förstår jag. Ja, och det dagsverkar dig med god smak. Jajamän. Det är åter där med god smak. Fläsk. Ja,
Det var som ni hörde en dialekt som kom söderifrån i vårt landskap. De här tre sagesmännen, de använder sig alltså utav så kallade diftonger i sitt tal. De säger au och mau och pab och pajken. De här diftongerna, de kommer alltså inifrån våra grannlandskap. De kommer inifrån Småland och ifrån Halland. Och de gör att vi här i våra bygder understundom, vi har lite svårt att förstå deras tungomål där nere, särskilt när de talar fort. Men vad de här nu berättar, det är ju utomordentligt märkligt. Vi får först höra att köttkvarna, den fanns inte förr i världen. Man hackade, som ni hörde, köttet på en ekekubb. Ja, de kunde också använda sig av en köttkräcka. Det var en sorts hemmagjord konserveringsapparat varvid man då nyckade talletuppar till. Ja, så fick vi också lära oss att fjäda körv med hjälp av ett fjärdehorn. Körvahorn. Körven kunde man sedan hänga upp på ett spett så att den torkade. Jag gissar att detta var ett uråldrigt konserveringssätt. Den där kurven som hängdes upp, så den kallades för upphängekurv. Oj, oj, oj. För mig är upphängekurv, det är det godaste som finns på, ja, vad ska vi säga, åtminstone på julabordet förstås. Det har vi alltid ätit hemma hos vårat sen jag var liten pojk. Och jag säger än en gång, oj, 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 vad gött. I det här sammanhanget tror jag att jag vill sticka in med en liten historia om Sicklepelle som alltid hade en gräs. Och alla hans gräser, de döpte den till det bibliska namnet Klefas. Klefas. Den värsta dagen på året för Sicklepelle, det var just där gräsen skulle slaktas. Det hade han inte hjärta till att göra själv. Det måste alltid byslaktan hjälpa honom med. Men hela svinaränta gjorde Sicklepelle i ordning själv, så pass det nu blev. För se, småsaker fäste sig Pelle aldrig vid här i världen. Därför kanske han inte var så gränslös noga med att tvätta och skölja tarmarna rena. Sådär. Nej, det var han inte. Det kunde nog hända att en hel del grejer blev kvar i dem. En gång stod en granne och tittade på vid ett dylikt tillfälle, och så sa han då lite försiktigt: blir det bra körv utav det där, inga tro? Jaha då, svarade Pelle, det blir redig körv. Jajamän. Ja, när han är varmare är han inget vidare, men tänk när han är koller, då är han riktigt god. Ja, vad säger ni nu, gott folk? Vad säger ni nu i dessa matkontrollens tidvarv om hur man förvarade fläsk och skinkor och sånt där upp på vind? Förvarade på ett sånt sätt att Bibelns omtalade mått och mal gav sig påt. Men som ni hörde så säger den gamle farbror, han var förresten, han var född 1867, så säger han, det var inget annat att göra än att pilla bort maska och så ätat. Med god smak. Det är ni. Det skulle varit något för dagens hälsovårdsnämnder och hälsovårdsinspektörer att tocka och titta på.